Magnus, du skickade en artikel till mig från Dagens Nyheter. Inte om samer. Nej, precis. Nödvändigtvis. Utan om 35-åriga män i storstäder. Ja. Eller 35-åringar i storstäder. Precis. För det var nämligen så att en person som betecknas som beredskapsexpert, Patrik Sellman. Han ser ut som en sån också. Ja, han ser väldigt beredd ut. Han ser väldigt beredd ut faktiskt. Han hävdar då att vid en större kris eller så är alltså de 35-åringar i storstäder de som är sämst förberedda. Mm. Och det här är kanske svårt att säga emot, eller? Ja, det tycker jag att det är i alla fall. Den erfarenhet jag har av 35-åringar i storstäder vittnar ju snarare om precis detta. Generellt sett så gör ju storstadslivet där väldigt mycket är lätt och där man har service och liknande ett inte ens ett stenkast bort, ett gruskast bort i form av restauranger och liknande gör ju alltså, och det här med stormarknader och hela den alltså, tillgängligheten gör ju att människor generellt sett inte är på tårna naturligtvis. Det räcker med att bo lite på landet så blir du genast mer på tårna för att en virvelvind som drar ner en alltså det kan få stora konsekvenser där man bor i samhället. Jag hade ett samtal en gång, det var många år sedan nu, men det var med en kvinna var det, i 35-årsåldern då, som vi pratade om det här med att vara förberedd och jag sa, men vad gör du då om, vad gör du om strömmen liksom inte går och den går inte igång och det liksom blir hela den här, vad gör du då, hur ska du äta? Och då svarade hon att ja, men jag går till restaurangen tvärs över gatan. Och där har vi ett problem. Mm. För att man kunde inte ens se då att den restaurangen kommer ju inte heller ha el. För att man tänker inte på det sättet. Och det är som han säger här att den här Patrik Sellman, han säger så här att det är som att Sverige och svenskarna gick i barndom under 1990-talet och tänkte att EU kommer lösa allt åt oss. Och det är där vi står med ett nedmonterat civilförsvar. Liksom. Precis, det här kan vara viktigt att säga då för att han säger just 35-åringar. Det är inte för att man på något sätt skulle vara normalt sett i sin sämsta form när man är 35. Tvärtom. Precis, det är då man borde vara som mest förberedd för att klara saker. Mm. Men utan det är ju då för att det är någonting som sker i under 90-talet. Alltså vi har ju då kommunismens fall. Vi har det klassiska då tron att vi är i slutet av historien. Mm. Den liberala demokratin har segrat. Vi börjar med liksom nedrustningen av både liksom civilt försvar och det militära försvaret. Och liksom, generellt sett värnplikten är ju på pappret kvar. Mm. Men liksom i praktiken så behöver man inte göra värnplikten. Jag mönstrade nog år 2000 eller 99 där någonstans. Det var någon av de sista innan värnplikten togs bort. Och då minns jag att de sa att liksom, ja, om det var, nu minns jag inte exakt siffrorna, men någonting i stil med att det är liksom 40 000 i den här kullen men vi har 4 000 platser. Och så i stort sett är det någon som inte vill. Mm. Ja, precis. Det var lätt att komma undan. Ja. Så att värnplikten var ju då avskaffad faktiskt i praktiken. Mm. Och dessutom har vi då EU som man tar upp här som exempel. Det är flera sådana här saker som sker under 1990-talet. Och då betyder att de som är 35 nu, de föds ju här någonstans, slutet av 80-talet, början på 90-talet. Och växer upp i den här världen. Precis. För att det är samma sak som när man tittar på svenska skolans förfall. När Palme inför den här enhetsskolan kallade man det för, va? 62-63 där någonstans. Mm. Och vi går mot mer och mer flumpedagogik, det kommer hela 68-vänstern, 70-talet och allt förfall där. Under ganska lång tid så är det ju fortfarande lärare som är utbildade i det gamla systemet. Mm. De fortsätter ju med en viss auktoritet och ett visst sätt att lära ut och så vidare. Och därför drabbas ju inte barnen som går i skolan på 60- och 70-talet lika hårt som de som går i skolan på 80- och 90-talet. Så är det, precis. Det finns en eftersläpning där. Mm. Och det är samma sak här. Det är ju inte de som var 35 1990 som blir dåligt förberedda. Nej, precis. För de har vuxit upp i ett annat Sverige där man fick lära sig att förbereda sig. Mm. Så att det är där bara så att liksom, varför just 35-åringar? Ja, nej, men precis. Jag tycker det finns en annan sak som är intressant här. Det är att återigen, nu talar jag om min son som kom hem
De läser samhällsekonomi eller om ekonomi och samhällskunskap och såna här saker. Och då lär man sig, ska ni veta, att det är väldigt bra, säger man. Det är väldigt bra att människor i ett samhälle som vårt är specialiserade. Det vill säga att man kan en sak och man kan den riktigt bra. För att det gör att samhället drivs framåt. Den ekonomiska utvecklingen, den tekniska utvecklingen. Och det är helt sant. Alltså, ju mer specialiserad man är, desto mer kan man liksom nörda ner sig i det området. Patrik Sellman konstaterar att många har extremt specialiserade jobb som de är duktiga på. De ringer in folk för att skruva ihop IKEA-möbler. Mm. Det här gjorde mig lite mörkrädd. Fast det är helt logiskt. Det är helt logiskt i den här delningsekonomin och specialiseringsekonomin. För att, säg då att du är expert på att automatisera processer i industrin. Mm. Och du får 1500 kronor i timmen för det. Ja. Varför ska du lägga 3 timmar på att skriva ihop en bok eller en hylla, om det är nu det tar, när du kan betala någon 500 kronor för att göra det, om du istället kan gå och tjäna pengar under den tiden? Ja, men det är om jag går och tjänar pengar under tiden. Ja, men i teorin. Jag förstår hur du tänker, men jag tänker ju samtidigt att man kan göra det på helgen eller som en del av rekreationen. Jag och mina föräldrar, eller mina föräldrar och jag, det var de som tog initiativet, hade ju någon sånt här, hade segelbåt och man hade land där vi odlade grönsaker och man byggde på någon stuga på landet och såna där saker. Och det gjorde man ju trots att ena parten var civilare och ingenjör då, inte polis. Och hade så, men för det gjorde man ju på fritiden, vilket gjorde att min far är betydligt mer kompetent på såna saker än vad jag någonsin kan. Och bara så här, så som jag växte upp, och det kan ju varit liksom min familj och deras vänner och så, men jag tror inte det. Min upplevelse var i alla fall att i min föräldrageneration, och liksom, får inte tala om mor- och farföräldrageneration, man visste vilka svampar som gick att äta. Mm. Man visste hur, liksom, man kunde alla de här sakerna. Mm. I stort sett alla kände som de kunde överleva i skogen. Ja, precis. Kasta ut dem och de... Medan vår generation och den generationen efter oss är mycket mer... Det absolut finns folk som har det intresset. Mm. Ja, men det känns som att det var en generell kunskap. Mm, på ett annat sätt. Som har gått förlorad. Ja, nej men, och mycket tror jag ligger i det som Hellman säger här, att alltså lösningen ligger i att folk måste sluta lalla och skärpa sig. Alltså någonstans så måste man, vare sig man vill det eller inte, kanske plocka upp vissa intressen för sin egen skull. För att han utgår ifrån, och det här har vi sett mer utav de senaste åren, som att någon vet om något som inte man riktigt berättar för alla andra. Men det är ju liksom, ja, nu var ju han minister Bolin ute för något halvår sedan och sa att Sverige i princip kommer hamna i krig. Det var i princip kan alltså, hamna i krig. Så. Ja, kan hamna i krig. På ett sätt som de brukar inte säga på det sättet. Och nu sa ÖB, han tillträdde igår den nya ÖB, han berättade det för oss att absolut så kan Sverige hamna i en situation. Och han såg det som under sin tid liksom, i militär konflikt med Ryssland. Mm. Så att det finns ju uppenbarligen en oro, en analys, en idé om att Sverige kommer att åtminstone hamna i allvarliga kriser ganska nära inpå när vi sitter och pratar nu. Vi kanske pratar 5 år. Det pratas lite om situationen i till exempel Ukraina där fler och fler blir överens om att väst kommer svika Ukraina, som man säger, och pusha på för ett landavträde till förmån för fred, eller separat, delvis fred. Mm. Vilket i sin tur då skulle ge Ryssland ett par år på att rusta. Och sen tror man att aggressionen finns kvar, att man är på det igen. Då. Mm. Låt det vara osagt. Men att det finns ju en massa saker som verkar hända som man inte riktigt berättar för oss. Det man berättar för oss är att vi ska lära oss att överleva kris och krig. Jag tror att det vi upplever nu, det är ett ganska bryskt uppvaknande från Fukuyama-flummet. Alltså Francis Fukuyama som det här med att vi har nått historiens slut och sådär då. Och man inser och mycket verkar ha kommit i och med kriget i Ukraina. Mm. För det var som ett uppvaknande för väldigt, väldigt många. Trots att nationalister, inklusive då Sverigedemokrater, har ju varnat för det här under lång tid. Sverigedemokraterna har ju varit utav riksdagspartierna liksom det enda som har talat tydligt om att vi behöver militär upprustning. Man har pratat om att återinföra en värnplikt. Vi måste förstå att andra länder rustar upp och alla har inte alltid fredliga avsikter och sådär. Men i liksom sjuklöven och deras varianter runt om i världen, eller runt om i väst,
så har man levt i något sånt här rosa töcken. Och vi såg det 2015 med den så kallade flyktingkrisen. Mm. Hur alla från liksom Merkel och Löfven till andra västliga ledare stod och sa att nej, men det är självklart vi ska ha våra gränser öppna. Vi ska hjälpa dem här. Och sen plötsligt så höll hela systemet på att braka samman. Och dessutom så har man ju då skapat alla de problemen som kommer i spåren av detta. Och det vaknade man upp för lite bryskt. Och nu verkar det här militära hotet och så komma. Och nästa sådana stora lär vara flummet kring den gröna omställningen. Absolut. Och den havererade energipolitiken i Europa. Och det där, det börjar nu pocka med Northvolt och sådär. Vi ska prata lite om det. Men, så det finns flera sådana här saker. Och jag tror precis som du, det bör vara så att de vet saker vi inte vet. Alltså jag hoppas det, men ibland alltså när du pratade om det här med Northvolt och den gröna omställningen, så får jag också känslan av att de verkligen är okunniga. Inte bara alltså det, att den här gamla frågan, är de onda eller är de dumma? I det fallet så börjar jag känna att de kanske är riktigt korkade. Politikerna i vart fall. Inte finansmännen, de är ju som vanligt ganska om sig kring sig. Men absolut, jag tror att krigsmakten till stor del, eller försvarsmakten som det tyvärr heter nu för tiden, till del i alla fall vet vad de gör och kan göra en omvärldsanalys. Jag tror också att sådana som Must till exempel har ganska bra koll. Så nej, absolut, det är olika aspekter av det här. Men uppenbart är ju att staten har skruvat upp i form av att man då satsar stenhårt på civilförsvaret och så vidare. Och jag vill uppmuntra dig där ute att för din egen skull, men också för samhällets skull, såklart det samhälle som vi ändå lever i och som vi ändå är beroende av på många sätt och vis, att du naturligtvis ska göra dig så oberoende som möjligt från samhället. Men därtill så tycker jag att du ska till exempel delta i civilförsvaret om du har förmågan och möjligheten. Du kan också som kvinna då till exempel söka till lottakårar eller liknande om du tycker det är intressant. Och få dina barn och liknande att lära sig om hur man tar hand om sig själv, hur man överlever och klarar sig i ett samhälle som... för att Sverige skulle inte kollapsa i händelse av kris eller krig, men det skulle bli knepigt såklart. Mm. Och att vara en del av en civil beredskap, det tycker jag någonstans är lite självklart. Mm. Och det är ju helt oberoende av vad man tycker om den stat som vi lider under, så att vara en del av en gemenskap på den ort man bor tycker jag är självklart för de flesta ändå. Borde vara. Ja, och sen ska man ju inte underskatta vikten av att goda svenska nationalister finns inom de strukturerna. Mm. Om vi lämnar walkover och ger över de strukturerna till kränkta samer, för att gå tillbaka till ett ämne vi talade om tidigare, bara säga woke-människor då, då kommer ju dels de bli mycket sämre organisationer, oja, och dels kommer vi ge en massa makt till människor som vill oss som folk illa. Mm. Så att det är ju självklart att vi ska, om vi kan, ha bra svenska nationalister i de strukturerna. Det tycker jag man inte behöver tveka på alls. Och nu satsar alltså regeringen enorma summor, ska vi våga säga, i sammanhanget. På civilberedskap och på militären försöker man liksom ge så mycket man kan, alltså så mycket man kan utifrån det faktum att man har fyllt på Sverige på det sättet man har gjort. Att vi har ju ett samhälle, ett haveri som lite så där saktmodigt går framåt. Som hela tiden blir lite sämre. Och det är ju på grund av massinvandring och mångkultur. Och som du säger, det här transferiatet och en stat som är så enormt stor att det är liksom löjligt. Och man fortsätter ju med det också. Invandringen fortsätter ju. Nya medborgarskap betalas ut. Och man pratar om en ökad eller en ganska hög arbetslöshet, och det ska ni veta att i princip 100% av de här 400 000 100% av 400 000 är inte svenskar som är arbetslösa. Finns inte en svensk som är arbetslös i princip. Allt är utlänningar. I alla fall inte om du räknar bort människor som är sjuka, handikappade av olika slag och sådär, som gör att de står utanför arbetsmarknaden. Mm. Men så det är 100%, och därtill så hörde jag, eller såg jag vill lägga till att det inte är 100%. I princip. Men du har ju också det här, det var någon som skrev uppgivet på X att det gjorde ont i hjärtat. Och då skrev hon så här att när jag växte upp, och det är ju hon är i samma ålder som jag. När jag växte upp så lärde vi oss i skolan
att det fanns analfabeter i världen. Mm. Och vi tyckte det var så sorgligt. Och vi tyckte det var så bekymmersamt. Och vi förstod inte riktigt varför. Nu läser vi om att andelen analfabeter ökar i Sverige. Det är också hundratusentals. Det är hundratusentals. Och i allt väsentligt så är det utlänningar. Mm. Det är alltså ett importerat problem. Och de här ska då lösa Northvolt genom att arbeta på de avancerade. Fast de är inte så avancerade heller. Vi kommer till det, jag lovar. Saker är på gång. Krig, naturkatastrofer, andra stora kriser. 35-åringar i storstäderna, de har inte en chans. Mm. Nej, och vi ska komma sen till lite hur man kan förbereda sig. Men låt oss titta då på några av de här orosmolnen. För vi har varit inne och rört vid dem. Och jag tänker att vi ska kolla lite ytligt då på vad de här kan innebära för oss. Vi har kriget som nu eskalerar i Libanon. Mm. Vi har kriget i Ukraina och ett rustande Ryssland. Vi har den svenska och europeiska industrin som slås sönder på grund av energipolitiken och uppenbara galna satsningar och så vidare. Där vi har en politikerklass som spelar bort våra pengar i gröna bluffprojekt och så vidare. Vi har korruption, klan, maffiavälde som växer fram. Släpptes en ny bok här på bara för några dagar sedan som går igenom hur djupt rötan går med de kriminella gängen, alltså in i samhällskroppen. Mm. Ända liksom in i varenda por utav kroppen. Så att vi har några sådana saker. Men, och alla de här som jag börjar med att säga, de är orosmoln i sig. Och möjligtvis att om en av dem utgör en katastrof, att vi kan liksom, det kommer bli lite tufft, men vi kommer klara av det. Mm. Men får vi en katastrofernas konvergens, att flera av de här sakerna briserar samtidigt, så kan det bli riktigt, riktigt tufft. Och då gäller det att vara förberedda. Och ibland när man pratar så här, man ska vara förberedd, ibland pratar folk om prepp och sådär, då är det så här, men man ska ha en bunker och massa ärtshoppa på konservburk liksom. Det kan vara bra att ha båda de sakerna. Absolut. Men det är inte det som är huvudpoängen. Nej, det är det ju inte, för det måste man förstå. I Sverige så råder något som heter civilplikt och det finns försvarsplikt och så vidare. Det betyder att i händelse av kris eller krig så kan man inte bara tillåta att befolkningen kliver ner i sina hemmagjorda bunkrar som inte så många har. Man kommer bli tilldelad uppgifter och så vidare och så vidare. Och det finns till och med det finns till och med en risk för att du som du har preppat i, och det kan man tycka är orättvist, men det är så det fungerar, som har preppat halva ditt liv, att du får se dina konserver ta som hand av myndigheterna som delar ut det till de mer bemedlade eller mindre bemedlade. Men absolut är det på det sättet. Och ja, man kan ju känna att det är liksom orättvist och dumt i dessa tider. Man vill inte att det jag har förberett ska gå till någon jävla gök i något getto någonstans och sådär. Men i ett mer sammanhållet land så finns det ju en annan ett annat tänk som det här bygger på. Då. Mm. Men vi pratade Ryssland då. Mm. Att det är ju utan tvekan en krutdurk som ännu inte har exploderat. Och vi får väl hoppas att den inte gör det. Mm. Men den kan gott och väl inom ett par år eskalera rejält med allt vad det innebär. Men det händer ju annat. Ja, jag tänker om vi stannar där på Ryssland, för att då har vi ju då kriget i Ukraina nu, och jag tycker att det råder en förvirring kring det här ibland, för att det här att man då för att man, om man ibland tror, känns det som att människor bortser ifrån Rysslands intressen i konflikten, att man bara ser liksom att men det är så dumt av NATO att expandera, det är så som Washington är dumma eller liksom Stoltenberg eller sådär, de är så dumma och elaka, och att Ryssland vore där då ett oskyldigt liksom offer, de har inget eget ansvar, nej, som bara försvarar sig. Och då bortser man ju ifrån att Ryssland också har intressen, alltså och att de också har en vilja att expandera sin makt, antingen så som det är just nu då med liksom krig och ta över områden, alternativt då att öka sitt inflytande i sina grannländer och så vidare. Och det är inte så att Ukraina, alltså sedan kommunismens fall, sedan Sovjetunionens fall, det är inte så att Ukraina är första landet man ser på, verkligen så att säga. Så det kan vara bra att ha med sig. Mm. Men nu så är det väl allt fler som då höjer rösten för, och jag tror att Trump är inne på något liknande, att man ska få till ett fredsavtal där man
låter Ryssland få vissa delar av östra Ukraina och Krim. Och sen skapa någon typ av demilitariserad zon emellan. Och sen så ska då dessutom Ukraina lova att aldrig gå med i NATO. Ja, just det. Mm. Ungefär. Det är väl så som folk resonerar. Nu vet vi inte om det kommer bli så här. Det är absolut inte säkert. Men det är så som en del menar att det här är lösningen för fred. Mm. För det är ofta så man klär det här. Och tittar man på, vi kommer senare prata lite utrikes. Mm. Om man tittar på partier utomlands som alternativ för Tyskland, som Frihetspartiet och andra som kallar sig Vi partier för fred. Mm. Då är det exakt den här lösningen man förespråkar. Och när får vi en sådan lösning så är det ju uppenbart att vi då ger Ryssland mer tid, både vind i seglen men också mer tid att fortsätta rusta upp. Mm. Och man har redan på högsta nivå talat om att Lettland, den ryska minoriteten i Lettland, det är nazism. De håller på att nazistar sig i Lettland. Mm. Exakt likadant som man liksom förevändning man använder för att gå in i Ukraina. Att man då ska skydda den ryska minoriteten där. Man protesterar mot att letterna river statyer av Lenin och Stalin. För att det är liksom så stora ryska ikoner, fast ja, om hur de var ryska kan vi prata om. Mm. Men så att du har... Det blir som att man kan köpa sig tid och väst hinner rusta också. Mm. Men det är inte en lösning för fred. Nej, det är det ju inte. Utan det är ju bara ett sätt att, som du säger, kanske tillfälligtvis då solidera. Alltså, vart är man någonstans på slagfältet? Frysa det ett tag så att man ska kunna rusta från båda sidor och göra sig mer beredd. Så att, ja, vem vet? Det kanske är nödvändigt. Vi vet ju inte heller hur det ser ut med. Alltså så här, försvarsproduktionen i Europa känns ju inte helt stabil. Nej. Faktum är att ingenting i Europa känns helt stabilt vad det gäller industri och liknande. Det kommer vi återkomma till också. Vilket gör att för oss kanske det vore en bra idé. Är det för USA, är det för Kina, är det för Ryssland? Det är det som avgör. Alltså Ukraina är ganska ointressant utifrån ett perspektiv. Jag tror att Vladimir Putin och den ryska ledningen är mer intresserade av hur det ser ut på hemmaplan med kapaciteten. Och är beredda att agera ut efter det än vad de tänker som vissa landvinningar lokalt. Ja, Ukraina är bara intressant för att det är naturtillgångar. Mm. Du har bördejord, det är liksom Europas kornbod. Mm. Och såklart för att kunna dra gasledning från Ryssland till Europa. Du har flera sådana här saker som är. Därför är det intressant. Vare sig USA eller Ryssland, om man nu målar upp de två, bryr sig speciellt mycket om liksom Ukraina som stat eller ukrainarna som folk. Nej. De är bara liksom brickor här som är i det här spelet. Och Europa har fullt sjå med att försöka hålla ihop sig för att det ser inte bra ut alls. Så att jag menar, Ryssland har ju visat att de är ju långsiktigt rustade för ett krig. Nu kommer de höja försvarsbudgeten igen och det kommer naturligtvis tära på deras välfärdsstat i den mån den finns och andra satsningar civilt, men det ryska folket är än så länge med på. Ja, men, ja, och visst, de här ekonomiska sanktionerna och så har ju haft en viss effekt, men man ska komma ihåg att Ryssland fortfarande har stor handel med Kina, med Indien, som vi sen, alltså vi i väst då, som ska hålla på med de här sanktionerna, vi handlar ju av Kina och Indien hela tiden. Ja, precis. Så liksom, det blir ju, och så har vi Turkiet där mitt i allting också. Mm. Men jag bara tar, det är ju ett orosmoln. Mm. Hur utvecklas den konflikten? Mm. Och även om man då lyckas lägga en våt filt över ett tag, så är liksom inte... Det är inte en lugn situation för det. Nej. Det kommer inte vara lugnt på 10 år, 15 år, 20 år. Så det där är ju ett orosmål. Ett annat orosmål som vi kommer få se stora konsekvenser av, tror jag, det är Mellanöstern-situationen. Ja, just. Och nu har ju då Israel valt att gå in i Libanon med marktrupp dessutom. Mm. Man har ju slagit ut Hezbollahs ledare och flera personer ur ledningen först. Det har ju varit
flera vågor. Vi har ju tidigare talat om de här attackerna, personsökarattackerna och det där. Och sen har man ju då haft riktade missilanfall. Man har haft mattbombningar mer eller mindre från flyganfall. Och sen har man också gått in med trupp då. Och det som händer då, för att det kan vara lätt att prata om, ja, men det är liksom, de siktar in sig på Hezbollahs ledning och sen finns det alltid collateral damage. Absolut. Som man säger. Men det som händer är att du får väldigt många internflyktingar. Internflyktingar både i landet och i regionen. Mm. Och du får en sönderslagen infrastruktur, du får sönderslagna samhällen. Och tittar vi på den så kallade flyktingkrisen 2015 så börjar ju den framförallt byggas upp 2012 ungefär, när liksom inbördeskriget i Syrien börjar bubbla upp och bryta ut och IS härjningar och så vidare. Och i första hand så blir de här människorna som flyr då och som lämnar de här städerna och orterna, de hamnar ju i flyktingläger först i Syrien, sen i Turkiet eller i andra närliggande ställen. Mm. Och i de här flyktinglägerna så är det ganska miserabla förhållanden. Mm. Framförallt liksom för familjer och sådär. Det är ju hjärteskärande att se liksom, hur de här människorna lever. Och då är det inte så konstigt att många av dem är för ett tag, för att byn där man växte upp och levde, den kanske inte är kvar. Den lilla butiken man drev runt hörnet, den är borta. Vatten och avlopp fungerar inte hemma längre. I huset bor det nu någon annan. Du vet, det kan finnas hur många saker som helst som har hänt. Okej, vi beger oss upp till landet av mjölk och honung i norr. Mm. Mm. Landet Europa. Ja, precis. För där finns det också. Där har vi kusiner och där har vi allt det här. Ja, ja, ja. Så att det som Israel gör nu, och det man först då i Gaza och sen så man är ju lite på överallt nu, men just nu är mycket fokus på Libanon, det riskerar att leda till oerhört starka migrantströmmar om ett par år. Precis, och jag tror att det är viktigt att vi just tar upp det nu, för att vi hade inte det, den förutsägbarheten, vi fattade inte riktigt när Syrien kriget satte igång, som du sa. Två år senare så märktes det rejält. Och om två år från nu, tre år från nu, lite beroende på hur Israel avancerar, så kommer det liknande ske då. Och om vi inte har förändrat hur vi resonerar i de här frågorna, om vi inte har en idé om hur vi ska möta en sån människomassa, om vi fortfarande har en kanske fördjupad kris. Ryssland har redan visat att de använder flyktingar, så kallade flyktingar, migranter, i sin krigföring, i sin hybridkrigföring. Man skickade dem mot finska gränsen och man har sett till att skicka dem mot andra delar av den europeiska gränsen. Och man har ju starka intressen i Mellanöstern och Afrika. Och så att hela den där bilden du liksom målar upp här säger ju oss att det kommer bli riktigt tufft då. Och det är nu man börjar fundera om liksom politikerna ser det eller förstår det. Det var ju väldigt kul efter flyktingkrisen 2014, 2015, 2016 var det Grotesco som gjorde någon show om det här, hur man liksom var helt dels var det här att man skulle absolut inte kunna bli kallad för rasist, så att man var tvungen att ta emot människor därför, men det var ju också att vi behövde dem av olika skäl och så vidare, och det var liksom bara kaosartat, och sen följde, och då förstod ingen vad som hände. Alltså, lite grann så är jag ju rädd för att det är precis så det kommer vara igen. Mm. Kanske med en ny regering om några år, vem vet? Jag såg att chatten tog upp det också, att kommer man verkligen tillåta det här bli som 2015 igen? Mm. Och det tror jag inte att man vill. Och jag tror att man vet att det här, den här risken finns att vi får en ny sån här våg. Mm. Och det är därför man tittar på underliga lösningar nu. Men vi har ju då... ska vi se, det är ju då Italien har ju då det här avtalet med, är det med Albanien? Ja, just det, ja. Ja, precis, Albanien tror jag. Mm. Jag tror det, dit de ska skicka folk, och Storbritannien ska titta på något liknande. Och i Storbritannien har man tidigt talat om Rwanda och sådär, och hitta olika sätt att då placera asylsökande i tredje land helt enkelt. Men det talades nu också om att Tyskland hade ett avtal med Turkiet för att kunna utvisa turkar som inte kunnat lämna landet tidigare och så, men det verkar vara lite si och så med det. Hur som helst, så jag tror inte att det kommer se likadant ut som 2015.
Men trycket på Europa kommer vara oerhört stort. Mm. Och det kommer såklart i första hand drabba de länder som vanligt. Grekland, Italien kommer även se då om man kommer via Balkanrutten. Mm. Och frågan är EU redo att ta det? För det kommer bli en EU-fråga. Och där har man ju då den här nya migrationskommissionären, om han nu godkänns av parlamentet, Brunner från Österrike. Och han är ju liksom finansminister och ekonom. Är han rätt person att kunna ta i med hårda nyper här? Jag vet inte. Nej, men frågan blir ju också då, för att det är nyperna det handlar om. Och det man bygger upp nu för med de här tredjelandsavtalen, det är att istället för att vi ska ta i med hårdhandskarna, istället för att vi ska smutsa ner oss, så att våra politiker och de godhjärtade anständiga i de europeiska nationerna, istället för att de ska behöva säga till sina barnbarn att jo, nej, men jag var med och fördrev människor, eller jo, jag var med och internerade människor, eller jo, jag var med och liksom släpade ut familjer från deras liksom flyktingbostäder och skickade hem dem, för att det var det vi var tvungna att göra, så vill de kunna säga att ja, nej, men jag var med och finansierade fenomenalt fina liksom transitläger i Turkiet. Sen låter man turkarna bryta armarna på de här. Man låter Syriens säkerhetsorganisation upprätthålla detta. Det var som när man då och de gör det av det enkla skälet att de vet hur man ska hantera såna här saker. För att det inte ska påverka för mycket. Vi hade en gång i tiden, och det vet ju du, ett avtal fungerar ganska bra med Muammar Gaddafi i Libyen. Ett avtal som gjorde att han var stoppet. När man från Subsahara vandrade upp och ville in i Europa, så satte han stopp för det med sin nation och sina, så, och fick betalt för det. Mm. Sen hade ju han fick ju han fick ju idén om att han skulle skapa en gulddinar som var något med vatten, så att man var tvungen att bomba demokratin över honom så att de försvann. Och efter att han försvann så rasade ju hela den här ordningen. Och det var ju det som också ledde fram till den här stora flyktingkrisen. Ja, det var det som gjorde liksom Medelhavet till den här jätte-20-gården. Så att på frågan, är Europa om ett par år redo att ta itu med det? Nej, det är de inte. Hinner man få de här avtalen på plats? Jag vet inte. Hur som helst, det som är att om det blir så kommer det bli ett oerhört tryck på Europa. Det kommer kosta pengar och resurser och det kommer leda till social instabilitet. I vilken utsträckning, ja, det beror på hur politiker agerar och hur stort trycket blir. Men återigen, det här är ett av flera då orosmål. Vi pratade upprustningen i öst och kriget i öst. Nu pratar vi kriget i sydöst. Och den förväntade migrantvågen därifrån. Och vi fortsätter ju, det är värt att lägga in här. Vi fortsätter ju göra människor till medborgare i Sverige och Europa med då full tillgång till välfärdssystemet som du jobbar in. Så att hela det underminerande arbetet fortsätter ju. När då Tidepartierna pratar om att jo, men vi ska ha återvandring 700 per år kanske, så men vi fortsätter att ge medborgarskap och så vidare. Alltså här är det ju en balans mellan push och pull. Alltså du måste vara väldigt tydlig och väldigt sådär att det ska vara otrevligt att komma hit. Samtidigt som man ska vara generös med de som vill härifrån. Det räcker liksom inte med det ena eller det andra. Och det här är ju en del av det hela också som vi behöver komma till. Alltså vi måste sluta lalla. Mm. Vi måste skärpa oss. För att vi har bara några år på oss innan det här då kanske ramlar över oss. Mm. Ja, nej, precis. Så, men ett annat sätt då att fortsätta med den här massinvandringen, för att man pratar ju då om liksom paradigmskifte och sådär. Men om vi ska prata lite Northvolt, som ju då alltså importerar tusentals arbetare från massa olika länder. Och det är inte så att de har speciellt hög kompetens, utan det är bara det att de är beredda att flytta till Skellefteå. Mm. Liksom den här arbetskraften menar man då finns inte inom Sverige. Jag skulle nog vilja hävda att det också har att göra med att de här människorna kanske ställer lite mindre krav. Ja, visst. Och är beredda att bo i de här barackerna som man har byggt upp. Och dör på arbetsplatsen och så som vi har sett här. Ja, men det är väl bara att titta här lokalt där vi har i Älgarås där vi befinner oss.
Tre stycken fastigheter som tillhörde gamla miljonprogrammet, misstänker jag, byggda på den tiden, hemska och fula, och det var under en period för några år sedan, 2014-2015, flyktingförläggning, och de har helt chanserat, och där kände kommunen, för att man pratar om batterifabrik i Mariestad som ligger nästgårds, att ja, men vi låter ett så här företagshotellsliknande, alltså de hyr ut lägenheter och boende till arbetare från öst generellt sett då. De får köpa det här billigt och så får de göra någonting och så vidare. Alltså, det är som du säger, det är människor som inte har så höga krav. Det finns inte en svensk arbetare som skulle bo i de husen, i de lägenheterna. Säkert samma sak uppe i Skellefteå om man börjar titta på var de här människorna bor och sådär. Men hela den här gröna omställningen och allt som har skett här de senaste 15-20 åren framförallt, är ju också en sån där orosmoln som vi måste se allvarligt på. För dels har det ju då energipolitiken där man väljer att lägga ner fullt fungerande kärnkraft och som i Sverige då ett av världens bästa el- och energisystem. I Tyskland stänger man ner vad det är, 26 kärnkraftverk eller något där efter att Merkel blev rädd och ledsen efter Fukushima. För hon trodde att det kunde bli en tsunami i Hamburg eller något. och man slår sönder liksom energiförsörjningen, och det har gjort att elpriser har rusat. Industrier har flyttat härifrån eller inte kunnat öppna. Mm. Och samtidigt då som man ska göra den här så kallade gröna omställningen, man ska börja producera grönt koldioxidfritt stål, vilket ingen har lyckats med än. Men man ska göra det på ett sätt som skulle liksom uppta lika mycket, behöva lika mycket el som hela Finland. Det ska man placera upp i Norrland någonstans. Mm. Och det satsas oerhörda mängder pengar på det här. Man pratar om att bygga 7000 vindkraftverk där. Mm. Vilket skulle också driva upp elpriserna i Norrland något oerhört. Mm. Vilket skulle slå sönder den tidiga industrin. Vi har Northvolt som förutom då att ta hit en massa utlänningar har i Skellefteå till exempel omskolat bagare och dagisfröknar och så vidare för att de ska kunna jobba i den här fabriken, vilket gjorde att de fått lägga ner förskolor för det finns ingen personal längre. Och alltså, det var så här, totala galen. Man slår sönder samhällena för att genomföra den här så kallade gröna omställningen i bolag som är så ogenomtänkta, åtminstone om de någon gång ska producera och så skapa vinst, utan de verkar endast vara skapade i syfte att utnyttja de här statliga subventionerna och bidragen som ju kom först via EUs gröna giv, Ursula von der Leyen stora hjärteprojekt, och sen då har svenska staten och tyska staten och Kanada varit inlagda med mycket olika så här, skattepengar. Northvolt pratar man om 88 miljarder i ungefär offentliga, inte bara från Sverige då, men i liksom offentliga pengar som ska ha gått in. Medan de här riskkapitalisterna, Harald Mix och allt vad de heter, de har ju liksom gått in med småsummor jämfört med detta. Jag tyckte en sak som visade det väldigt tydligt. Jag har precis inför det här programmet börjat titta på det här. Jag har ju förstått att det är ett haveri, va? Och hela den här gröna omställningen och H2GS och Green Steel och allting. Men när jag då bara en sån sak blir värre hur det fungerar. I Västerås, vill jag väl minnas att det var de sa. Där Northvolt har väl 1100 anställda någonting. Då har Northvolt 1100 anställda i en forskningsavdelning. Mm. Där man forskar på deras gamla teknik. För de har gammal teknik. Du ska få berätta om den sen, tänker jag. Där man forskar på detta. Och man har crème de la crème av liksom, de forskarna och sådär. Och hur fick man dem? Jo, man kontaktade personer som arbetade på de stora, alltså, inte vet jag vad de heter, LKAB och SCA och Asea Brown Boveri och vad det nu är. Man kontaktade dem och sa, var du än tjänar så kommer du få 5 000, 10 000 kronor mer hos oss. Var du än tjänar, säg vad du tjänar, vi kommer liksom ge dig ännu mer. Och sen så dränerade man hela Industrisverige. Mm. Man dränerade hela Industrisverige på den typen av kompetens. Och slog sönder, för det har man gjort till del, slagit sönder då de företagen att kunna fortsätta vara verksamma på. Ja, och framförallt från ett mindre företag som är på väg och som skulle på marknadsmässiga grunder kunna göra någonting bra. För hur hade man råd
Hur kunde man säga till dem? Du får 5 000, var du en tjänar, ja, så får du 10 000. Och det är ju ganska enkelt. Dels har man ju då det här kapitalet som har kommit in i offentliga pengar. Och sen enorma kreditgarantier från bland annat den svenska staten. Vilket gör att du som företag kan ta ett lån utan risk. Vilket gör att bankerna ofta säger ja då. För att staten går in som garant för att de här kommer betalas tillbaka. Mm. Går företaget i konkurs eller inte kan betala sina skulder, då kommer notan hamna på skattebetalarna. Mm. Och det är där vi är på väg nu. Just nu så liksom Northvolt har kommit igång med en blygsam produktion. Alltså det är knappt så det är värt att nämna. Och går med förlust med över en miljard i månaden. Mm. Alltså det är helt absurda summor. Och du nämner med tekniken. Det man har gjort är alltså att köpa in... Vi skulle bli oberoende av Kina. Mm. Det var ju det som var en av de stora... Det är så viktigt att vi producerar de här batterierna själva. Okej, men då köper vi alltså in 30 år gammal teknik, maskiner från Kina, som de inte vet hur de fungerar. Mm. Så de är tvungna att flyga in hundratals kineser som ska lära upp svenskarna, eller de som jobbar på Northvolt, hur de här maskinerna fungerar. Mm. Kina har redan idag en bättre teknik, en mer utvecklad teknik i sin batteriproduktion. Så att vi ska liksom hålla på och jobba med någon gammal kinesisk teknik. För alltså det är sånt bedrägeri alltihopa. Och allt bygger ju då på den här drömmen om den gröna omställningen. Ja. Och det är lite så här trolleridrömmar på något sätt. Det är så här, ja, men det här fossilfria stålet. Så här, men hur exakt ska det här gå till? Har aldrig skett. Nej, det har inte skett. Ingen har lyckats med det. Men ändå så ska det satsa så oerhört mycket på det. Och när vi säger att ingen har lyckats med det, så har alltså världens... främsta stålproducenter som inte är svenskar inte lyckats med det. Och de här uppkomlingarna nu som då ska göra detta har ju inte ens i närheten av den kompetensen. Vilket också är intressant. Det finns flera saker när man tittar på det här som gör att man liksom man blir rädd på riktigt. Ta bara en sån sak som att om vi börjar i den änden då, så säger då industrimän som idag är 90 år gamla, sådana som var med under den stora boomen. De konstaterar att man i Sverige idag inte har kompetensen att bygga upp industrier. Alltså, så här. De här människorna, du pratar om Harald Fix och Mix. Och de här människorna. Han är ju riskkapitalist. Han är riskkapitalist, ja. Och det finns inte kunnandet. Hur bygger man en tillverkningsindustri? Hur bygger man en industri som fungerar? Det finns ingen i Sverige som vet det. Nej. Det finns ingen i Tyskland som vet det. Nej, finns några i Tjeckien. Det finns några lite här där. Men inte i Sverige. Det finns inte. Nej, och dessutom då att man då ska importera 3 000 människor från alla världens hörn. Mm. Sätta dem i Skellefteå och säga att nu ska det här fungera. Ja, men de bygger alltså... Henry Ford byggde fabriker för att ha rullande, alltså ha en löpande bandprincip för att bygga sina Ford-bilar. De här människorna som bygger Northvolt, de vet inte hur man rent fysiskt bygger en industri och får miljarder för det. Nej, och får det att fungera effektivt. Och får det att fungera effektivt. Men Dan... Vad händer, alltså el, det konsumeras väl el här uppe i Norrland? Mm. Alltså, jag hörde någonstans att om det här inte lyckas så har man alltså investerat i el som bara kommer stå och drälla. Alltså, det är mycket, för det kräver ju det här byggandet av de här... det här fossilfria stålfabriken och även Northvolt. Northvolt är inte lika elintensivt, men ändå... har ju krävt infrastruktursatsningar som också då hamnar såklart på skattebetalarna. Mm. Och bland annat då vad gäller elproduktionen. Mm. Och om de här projekten inte lyckas, vilket de i största sannolikhet inte kommer göra, så kommer det ju innebära alltså en total kris för hela den regionen och i slutändan för hela Sverige. Mm. Och nu ropar man ju på mer statliga pengar. Det verkar ingen vara speciellt sugen på. Det är bara Miljöpartiet som är för det. Mm. Alla andra verkar tycka att nej, men nu räcker det. Samtidigt som då storägaren, den största ägaren i Northvolt är ju då Volkswagen. Mm. Största utomstående ägaren. Och det är ju ett företag som har oerhörda problem på hemmaplan. Man ska stänga ner 2 fabriker för första gången i sin historia. Så bör man stänga ner för att man inte... Ja, det finns ingen el. Nej, det finns, alltså, de har ju sådana oerhörda problem i Tyskland för att märka sig med kärnkraftverken. Alltså,
Vi måste stanna där. Vi måste stanna vid Angela Merkel. Angela Merkel var högutbildad. Hon är väl högutbildad. Ja, hon är väl en doktorerad i fysik. Doktorerad i fysik. Eller kemi kanske. Och hon har stängt ner. Hon fattar beslut om att stänga ner 25 kärnkraftverk i Tyskland. Ja. 25 kärnkraftverk stängs ner på kort tid. Och det ska byggas vindkraftverk som ska då ersätta kärnkraften. Och hon gör det för att hon blev rädd efter Fukushima. Alla är överens om att hon blev rädd. Hon vaknade upp till Fukushima och var rädd i sitt hjärta över att det här kan hända. Så hon stängde ner. Alltså, det är förräderi att så känslomässigt agera. Och allt det här är känslomässigt. Från vissa i alla fall. Från politikerna är allt det här känslomässigt. För alla politiker har varit för Northvolt. Alla politiker har varit för det här. Mix och grabbarna. De såg ju att för ett antal år sedan så öppnade den här klimatfonden upp i EU. Och vad gjorde de här riskkapitalisterna? Jo, de ändrade några ord i sina plan, i sina liksom beskrivningar. De hittade lite nya samarbetspartners. De skrev det politikerna ville höra. Och helt plötsligt så var de här gamla rävarna miljöhjältar. För vi hade ju också den här boken som kom ut för 20 år sedan eller 10 år sedan som sa att vi idag skulle typ vara döda allihopa. Jag tänker på Andreas Malms, den här som hyllades unisont om... Ja, jo, det är ju i stort sett skulle vi väl alla vara döda nu. Ja, och det är vi inte. Nej, men du har ju den här klimathysterin, du har gröna bluffen, allt det här. Och återigen, ett till orosmål. För vad händer om eller när de här projekten fallerar? Ja. Och vi har dessutom då outsourcat bort vår kompetens som gör att vi inte själva längre kan bygga en drivindustri. Vi måste lära om på nytt. Så att, återigen, och då har vi lagt makten hos främmande stater, framförallt då Kina, och kontrollerar inte det här själva. Och så står vi där med rumpan bar. Nu börjar man ju se de här orosmolnen. Vi pratade då upprustningen i öst. Vi pratar kriget i Mellanöstern och migrantvågen därifrån. Vi pratar om den sönderslagna europeiska och svenska energisystemet och industrin. Och så börjar man se de här mönstren komma samman. Och så börjar vi titta på hemmaplan med hur det redan ser ut med inre fiender. Så fiender inom landet. Ja, vad säger det? För det var en sak som jag inte visste om. Men det är viktigt med det här med eftersläpningen. Bara det att den tyska ekonomin, den tyska industrin håller på att haverera fullständigt. Som du sa, Volkswagen ska flytta utomlands. De kan inte vara kvar. Tyskland är motorn i europeisk industri och europeisk ekonomi till stor del. Den håller på att hosta och hacka. Bara så att du vet att det är på den. Och det här då, samtidigt som vi har ett EU som sönderreglerar olika marknader, bland annat då techbranschen, vilket gör att inget av dem, just nu så är det en stor trend med alla de här AI-företagen, och ingen av de stora AI-företagen är inom EU. Ingen av dem har startats inom EU. Jag kan ju inte använda deras tjänster. Nej. De är låsta. Precis. Jag får inte tillgång. Många av tjänsterna kan du inte ens använda. Men inget av dem heller startats inom EU. Nej. Och vi hamnar så långt efter för att det sitter en massa byråkrater i Bryssel och skapar, alltså sönderreglerar saker, vilket gör det omöjligt att driva den typen av företag. Och som du säger, vi europeiska konsumenter får inte ens tillgång till tjänsterna. Om du skulle gå och köpa den nya iPhone, vilket jag inte tycker du ska göra, men om du skulle göra det, så får inte du samma produkt som du får om du köper den i USA eller någon annanstans utanför EU. För på grund av EU-regleringarna så får du inte använda det som de kallar då för Apple Intelligence. Nej. Och du kan tycka vad du vill om AI, du som lyssnar och tittar. Du kan tycka precis vad du vill om det. Men den som inte, och det här säger jag i all välmening, den som inte lär sig att använda AI kommer vara hopplöst efter. Du kommer vara hopplöst efter oavsett. Jo, men om vi då har en politisk mur mot den här tekniken. Ja, men precis. Som gör att vi, medan Kina, Ryssland och Nordamerika och alla andra. De använder den. De använder den, de lär sig den, de utvecklar den, de implementerar den. Men jag kan inte. Medan vi inte får använda den. Jag försöker. Då kommer vi, hamna ännu mer efter. Ja, så att du ska lära dig, och det säger man ju också från liksom industrins sida, du måste lära AI. Tyvärr så kommer du inte ända fram för att du har inte funktionerna. Och det är här man börjar undra om de hatar oss verkligen. Alltså EU-liknande. För att det här är,
Fast det är ju ganska enkelt. Hela EU-strukturen är en kopia på Sovjetunionen. Alltså EU är Sovjetunionen. EU är i grund och botten samma projekt. De använder lite andra ord. Det finns lite skillnader. Men i princip så är det en liksom kommunistisk, planekonomisk... liksom allting är ovanifrån kommet. Döda all kreativitet. Döda alla egna projekt. I Sverige har vi ju inte... I Sverige har vi inte korruption för att liksom, det finns inte den typen av lagstiftning som man ser i andra länder. Men alla de här, Northvolt och allt vad det heter, alla de har alltså gamla sossar som fick köpa billiga aktier. Varför fick de det? Jo, för att allt det här bygger på skattepengar. Så att allt är subventionerat. Det kallas inte korruption, det kallas bara att nej, men man hjälper varandra. Men det är så det har fungerat. De här bryr sig inte om någon grön omställning. De här avskummen i Northvolts ledning eller de här människorna i Green Steel. De bryr sig inte om någon grön omställning. De skiter ju fullkomligt i det. De äskar skattepengar. Och liksom berikar sig själva, för de här människorna kan flytta till vart de vill. Dra väl till Dubai sen, ja, eller någonstans. Nej, men, och vi var inne på det här tidigare med då feminiseringen av samhället och de känslomässiga reaktionerna. Vi har Merkel efter Fukushima då, som ska lägga ner all kärnkraft. Och Merkel och många andra då, som efter att bilden på den här kurdiska Allan. Mm. Då ska man öppna alla gränser för att hans pappa vill ju ha tandvård. Det ska väl, ja du vet. Precis. Alla de här dumheterna. Jag vill liksom, för att vi går till de här inre fienderna då, och det som händer internt. Det publicerades en recension av den nya boken Mafiapakten, Lasse Wierups nya bok, i Aftonbladet. Där Malin Krutmeier, coolt namn, hon skriver, alltså jag ska läsa exakta citatet här, så ska jag inte ta någonting ur sin... För det handlar ju då om hur den kriminella världen har infiltrerat i stort sett allt i samhället. Ja. Och då skriver hon så här: efter bokens 345 sidor är jag så förbannad att jag är beredd på att gå med på varenda åtgärdsförslag Wierup kommer med. Ja, mer än så. Hacka mobiler vid minsta misstanke. Kameraövervaka varenda kvadratcentimeter av landet. Samkör alla register som finns. Maxa straffsatserna. För tusan, gör Sverige till en fullfjädrad polisstat. Just det, var misstänksam mot invandrare från Mellanöstern också. De är allt för vana vid korruption från sina hemländer. Mm. För tusan, gör Sverige till en fullfjädrad polisstat. Hon kommer sen senare fram till att man måste lugna ner sig, man måste sådär. Men det är hennes initiala reaktion. Mm. På det, och hon skriver i den socialdemokratiska tidningen, det här samhället som de liksom har skapat. Och nu så här, och det här är, jag hatar det här, Magnus. Vi säger alltså, vad var det vi sa? Mm. Visst är det, för det här är precis det som vi har sagt under våra 375 000 år i den nationella oppositionen. Mm. Nej, men, och då har man ju alltid tjatat om det här, att om ni låter det här fortgå, om mångkulturen får fortsätta, så kommer det enda sättet, alltså då kommer folk ropa efter en polisstat och en militariserad polis, inskränkta friheter, massiv övervakning och så vidare. Nu röstar svenska var det justitieutskottet ja till chat control. Alltså övervakning av all vår kommunikation. Vilket, privat korrespondens är alltså en av de mänskliga rättigheterna. Ja, ja. Som man nu säger, stort långfinger till, vi ska kunna läsa all er kommunikation. Mm. Och vi ser den här typen av utspel i Aftonbladet då, att vi behöver en fullfjädrad polisstat för att den organiserade kriminaliteten har ätit sig så långt in i samhället. Och det är ju fascinerande när man läser om det här. Alltså... Hon tar ju upp en del från den här boken då. Och till exempel det här med knarksmugglingen genom hamnen i Helsingborg eller så. Och vi vet, och jag menar över bron och så här. Och det går till program om de här tullverket som gör sina insatser. Och det är bara att inse, fler av dem är avlönade av de här kriminella gängen och klanerna. Det är enda sättet och få in den här typen av massiva droger som man får in. De tar betalt. Vi läser här, citat. Jag läser om en polisanställd kvinna på NOA som åtalas för att ha läckt underrättelseuppgifter till en välkänd yrkeskriminell. NOA, det är alltså det högsta. Det är den högsta operativa liksom, enheten inom polisen. Där sitter då de fruntimmer
Som säkert är jättekär i någon sån här kriminell typ eller tillhör samma klan, inte vet jag. Och det här fortsätter om och om igen. Du har det inom kriminalvården och så vidare. Alltså, det enda sättet för det här att fungera, det är att systemet redan har fallit. Och det är här vi kommer till den otroligt skrämmande insikten. Vi är där. Systemet har fallit. Det är inte att det kan bli så, utan det är så. Och nästa steg nu, för det kan jag berätta för er vilket det är. I och med att vi kommer få se hur den svenska poliskåren blir mer och mer korrupt, medan åren går, så kommer staten att vara tvungen att hitta på nya poliskårer, paramilitära styrkor och liknande som man gjort i Sydamerika, för att då hitta poliser som inte tar emot pengar eller är liksom korrumperade helt enkelt. Och det här kommer man inte kunna, det här kommer man inte kunna stoppa på det sättet. Man tar också upp här, väger upp i boken, bankerna som klämmer åt nationalistorganisationer, som klämmer åt enskilda som har tagit för mycket swish eller inte kan redovisa sin swish, medan bankerna, de stora svenska bankerna, jag menar, det döms människor. Vi hade Swedbank tidigare. De döms för penningtvätt. Alltså bankerna håller på med penningtvätt och skyller på någon stackars chef eller tjänsteman. Men bankerna är ju kriminella organisationer. Ja, alltså framförallt så låter de ju kriminella ha bankkonton, alltså, och deras företag, som, alltså, ja, för att man vet vad de håller på med. Och det är ju förmodligen då för att man får en bit av kakan. Precis. Det är liksom... Och Socialdemokraterna ägnar sig åt telefonbedrägerier. Det gör de, väl medvetna om vad de gör. I samarbete med organiserad, brottslighet och banker som ger dem föreningskonton. Vi är där. Alltså, vi är där. Det är inte på väg, utan vi är där. Och det betyder att när framtidens Benito Mussolini, om han så är fascist eller någonting annat, säger till sin hantlangare, sin järnprefekt, att jag skriver nya lagar, åk ner och grip alla, kasta in dem i läger, skjut dem, ta deras barn, misshandla dem och tortera dem, jag bryr mig inte, så kommer de flesta vanliga anständiga människor säga ja, gör det. Titta på det som händer i El Salvador. Det är klart att massor med människor är oskyldigt dömda. Massor! Alltså, ja, och det vet, fruktansvärda övergrepp. Och dessutom är det så att när de har talat med folk, alltså, som är så här, jo, min bror, han är oskyldig, ja, men det var rätt ändå. Det var rätt ändå. För att vi måste komma åt det. Ja. Och det är det man gräver sig ner till. Och vi gör det, vi går in i det här med öppna ögon. Ingen kan säga att de inte visste att okay, men okej, okay, så vi vet... Så är det. Det här är några av orosmolnen. Hur förbereder man sig då? HVB-hemmen, brottsuniversitet. Alltså HVB-hem där de mest utsatta människorna, alltså unga människor som har hamnat fel, kommer, alltså drivs av maffiaorganisationer i Sverige. Ja, av gängkriminella som rekryterar därifrån och utbildar där. Så och vi fortsätter att se på Netflix och annat hur kriminella gäng av olika slag fortfarande är presenterade som coola och på olika sätt och vis liksom eftersträvansvärda. Och gangsterrappen fortsätter så att våra barn och unga ska... Hur vi kommer bort från det? Ja, det finns ju en början. Inte kommer bort från det, men hur förbereder man sig då på om ett eller flera av de här orosmolnen briserar ut en ordentlig kris? Om vi får ett Ryssland som går in i Baltikum, ja, om vi får en migrantinvasion likt den 2015. Vi pratade i förra podden i fredags om Afrikas demografi. Mm. Jag menar, hur... och sen har vi då energi och industri och sen har vi maffia och klankultur. Hur förbereder man sig? Ja, alltså, du som ännu inte har börjat ägna sig åt självskadebeteenden, vilket jag förstår att man tappar hoppet och bara känner att det här är ingen mening. Jag förstår att den känslan svider sig. Många människor jag har pratat med känner en existentiell ångest när de inser de här sakerna. Och jag förstår det, absolut. Men det är fortfarande inte värre än det var under Weimarrepublikens dagar, ärligt talat. Så att vi har ingen rätt till att kapitulera, inte. Utan låt oss prata lite om det som Dan är inne på. Hur gör man då? Vad gör man? Hur gör man? Och jag brukar utgå ifrån en sån här grundläggande sak. Och det är att jag tittar mig i spegeln och så tänker jag så här: om det här händer, vem har jag på min sida? Vem har jag som har rygg på mig? Vem har jag rygg på? Och hur klarar jag av
den här typen av händelser. Jag börjar alltid där, i det lilla, i det absolut minsta. Familjen, vännerna, närsamhället. Om det här händer och jag inte kan... Alltså, man kanske inte kan förflytta sig med bilen över halva landet. Jag kan inte det. Alltså, det vittnar du ju om i Ukraina till exempel. Eller för den delen naturkatastrofen. Att du kan inte bara sätta dig i bilen. Många tänker så att om jag åker till mitt landställe 45 mil bort. Mm. Du kan inte det. Du kan inte bara åka till ditt landställe när saker har liksom hänt. Va? Utan det är så här, där jag är nu... Antingen blir jag kvar där och gräver ner mig och ser till så att vi kan liksom, fungera här. Eller så flyttar jag mig någonstans dit jag kan börja bygga upp någonting nytt. Men allt handlar om att skapa... vem har jag som har rygg på mig? Och vem har jag rygg på? I där precis, jag befinner mig. De här nätverken av människor är ju... ska jag säga, det är mest avgörande faktorn. För sen har du ju... Ofta, för det var det som jag sa här i början, att ofta har man sagt att det blir bunker och ärtshoppa. Mm. Och då fastnar man liksom vid attiraljerna. Mm. Och det är inte dumt att vara förberedd även med såna saker. Absolut, alltså inte. Att ha vatten, att ha möjligheter att filtrera vatten. Absolut. Att ha möjligheter till reservgenerator. Att kunna värma sitt hem på annat sätt än med elektricitet. Mm. Och såklart mat och så vidare. Och som vi lärde oss med coronan, toapapper. Mm. Ja, men bara det. Om du bor i en storstad. Ärligt talat, det här är så basic. Men man tänker, om du bor i en storstad. Du får ett längre strömavbrott. Det tar ganska lång tid. Eller ganska kort tid innan du inte kan spola. Ni är ett par hundra i din hyreskasern i höghuset du bor i. Hur gör ni? Det är inte så att ni slutar behöva använda toaletten. Hur gör ni? Hur gör tiotusentals människor samtidigt? Det är sånt här ingen människa tänker på. Men just toalettpapper, det var ju en sån här instinktiv reaktion. Du måste ju kunna... Mm. Ja, det måste du. Du måste det. Ja, nej, men så, och det här är... Jag ska säga att vi kommer inom kort hålla in ett föredrag om mer praktiskt. Mm. Hur man kan förbereda sig. Och det kommer hållas av Robin Holmgren som sitter i... styrelsen för det fria Sverige och har ett stort intresse och lång erfarenhet av detta. Och den kommer att hållas på friasvenskar.se. Den ligger inte uppe än, men inom kort så kommer den finnas ute. För det är en sån viktig sak att få med sig. Men jag tänker att det första är det som du är inne på. Nätverket, vilka människor har jag runt mig? Och det här har ju varit någonting som vi i det fria Sverige har tjatat på om under lång tid, och det har varit en nästan allt arbete vi har gjort har syftat till att få människor att träffas, både digitalt och här i Svenskarnas hus där vi sitter till exempel, och bygga de här nätverken. Mm. Vi kan inte sen liksom se till att vad som händer när de här människorna träffas. Mm. Men vi kan möjliggöra de mötena och se till, och vi vet ur det har det sprungit mannaförbund, företag, äktenskap, allting som kan hända när människor med liknande värderingar möts. Så att för oss är det ju självklart, alltså att bli en del av det fria Sverige är ett sånt steg som varje frisvensk bör ta för att kunna vara en del av det här nätverket och bygga upp det här nätverket. Men det är inte allt. Det räcker ju inte bara att liksom lösa ett medlemskap och sen är man förberedd. Nej, verkligen inte. För att allting beror naturligtvis på vart du befinner dig och så vidare. Men här måste man förstå. Jag brukar säga till de människorna jag bryr mig som mest om. Jag brukar säga att liksom när de här, lita på mig. Och när de här tecknena kommer, kom hit bara. Kom hit. Men det kan man ju bara göra med ett fåtal personer. Ja. I allt för exempel så kommer du bli lämnad åt dig själv. Och det här måste man förstå. Många gör inte det. Om du bor i en storstad så är det ofta storstäderna som är helt oförberedda. På landsbygden är man förberedd på ett annat sätt. Men om du bor i en storstad så är det inte dig som välfärden, systemet, staten. De kommer inte ta hand om dig. Är du en fullt frisk vuxen man eller kvinna så kommer du inte få någon hjälp. Alltså du kommer inte få hjälp att klara dig. Den hjälpen kommer riktas till sjuka, svaga och så. Du får ingen hjälp. Du måste klara dig själv.
Och med on-time delivery, som är det stora systemet idag, så kommer butikerna, din Konsum, vara tömd på ungefär ett dygn till två dygn, lite beroende på storlek. Sen finns det ingen mat där. Det finns inte. Och det där sker efter bara kortare störningar i försörjningslinjerna. Då finns det ingen mat. Vad gör du? På riktigt, vad gör du? Det här är sånt som kan hända. Det behöver inte vara ett krig som är antågande. Det kan bara vara störningar på infrastrukturen. Vi befinner oss redan, enligt somliga, så befinner vi oss redan i ett hybridkrig. I Finland har det rasat radiomaster. Vi har drönare över Arlanda. Vi hade det ryska fartyget utanför Norge. Vi har haft insats i Gotland. Alltså, vi kan ju bara komma tillbaka till Northvolt. Det finns ju också teorier om att det är med ett sabotage från Kina. Precis, precis. Så att det har hänt saker, det händer saker. Att Sverige med en självförsörjningsgrad på typ 0%, om man ska vara elak, med hamnar och är extremt beroende av import. Det räcker med trassel längs kusterna. En du har nu, alltså vi pratar ju Israel-Libanon här. Du har ju problem med transporterna nu i Röda havet. Vilket kommer få lite följder här om några månader. Precis. Precis. Så frågan är då, återigen, är du beredd? Och det är du inte. Och jag skulle vilja säga det att med största sannolikhet så är du inte det. Du är inte ett dugg beredd. Du har ingen aning om hur illa det är. Du är inte ett dugg beredd. Även om du tror att du är det, så är du inte det. Och du måste ta ansvar för dig själv och din familj i första hand. Och det gör du genom att bli en del av en större enhet, en större gemenskap. Och det är där man måste börja. Sen finns det massa andra saker att göra. Men ärligt talat, MSB, civilförsvar, att det finns en massa gratis information att få. Mm. Den här misstron mot systemet, som vi alla har, får inte ta sig uttryck i att du tror att MSB inte vet vad de pratar om när de säger att du måste vara förberedd. Det är inte en lögn att du måste det. Lika lite som att det skulle vara en lögn att tobak kanske inte är det bästa att dra ner i lungorna. Mm. Alltså bara för att systemet på många sätt har svikit oss, så finns det ju faktiskt en sann oro från de här. Så när de säger att vi måste vara beredda på kris och krig, så säger de inte det för att jävlas med oss. Mm. Man får inte låta det gå så långt. Man får liksom inte bli den människan som så här tror det. Nej.